Robert, det är du, så oädelt, så fult, kallar för gymnastik. Det kallade vi på min tid, då jag var ung. Det kallade vi på min tid, när jag var ung. Alltså, det kallade alltså vi på min tid, när jag var ung. För gymnastik. Och den innehöll inte bara gymnastik. Och nu pratar jag allvar med dig, Robert. Och nu ska du lyssna och tänka på det visdomsord som jag ger. Vad var jag? Jo, det som du kallar för gymnastik, och det är så larvigt att du kallar det för gymnastik, för att på min tid, Robert, på min tid, när jag var, då kallade vi det för gymnastik. Och det innehöll inte bara gymnastik. Det innehöll också gymnastik. Idrott. Och gymnastik. Och lek. Och den leken, det var inte lekar som du tänker på, utan det var lekar med gymnastik. Och den gymnastiken, den bestod utav gymnastik med idrott. Det stod till och med i betyget. Den här unge ädle springaren har haft gymnastik med idrott och gymnastik och lek. Och lek, det var ju inte det du kallar för lek, det vill säga att sitta vid datorn och spela tv-spel, eller vad ni nu håller på med, ni ungdomar, utan det var gymnastik, där man hade en organiserad tävling som att knäcka ägg. Det